Vi går vidare i sändningen nu. Ja, allt fler kan hjärt... För allt fler så kan hjärt- och lungräddning... Nu ska vi se här att det blir rätt. Att allt fler kan hjärt- och lungräddning, så ska jag säga, och vågar trycka ner bröstkorgen gör att dubbelt så många överlever ett plötsligt hjärtstopp idag jämfört med för 30 år sedan. Det visar en studie på över 130 000 fall. Idag är det 4 gånger så stor chans att någon startar hjärt- och lungräddning utanför ett sjukhus. För det första så har vi gjort ett enormt arbete i att utbilda befolkningen i hjärt- och lungräddning. Den enskilt viktigaste möjligheten för att överleva är att någon människa, i princip vem som helst, börjar trycka på bröstkorgen vid ett hjärtstopp utanför sjukhus.